Så häftigt retrorum. Mycket gamla skivor och bilder och skyltar och möbler. Jättefint. Verkligen läckert. En kobratelefon. Lite mer Amerika-inspirerat. Uppe på lågan. Vid Kaltex-marken. Som de har skapat för alla. Retroälskare. Klassiska. Ja, men då så. Det kommer ju att lösa sig alltså. Retropryl. Ja, men underbart. Och du, Thomas och company, kommer de att komma hit i Rättviksparken och titta på din lådbil? Ja, men och kompisar? Nej, jag tänkte det är kompisar, men hans fru och hans son. Ja, familjen då. Thomas och familj kommer att titta på din lådbil. Bra, stort tack för intervjun! Jättekul! Jag misstänker att du kommer att besöka den här radion fler gånger i ditt liv. Men vi tackar så länge. Ha det så bra!